Hallå? Ja. Så, nu är den på. Den är på. Ja, gud. Alltså du tar en egen grej. Ja, jag vet. Pang! Pang i brallan. Aj. Det är jävligt. Ja, jag vet inte längre om du. Jag har själv inte. Jag har inte bättre på att få. Jag har inte mycket. Hallå, du tror. Hej, Anders. Hallå. Hej. Hej. Ja, men då kickar du. Jag har inte bättre. Det är bra. Vi sätter ner klockan. Gud, Öster! Öster! Han busken kan ni! Nej! Filma på tavlan, jag leder. Lider han? Vad fin du är. Vad fin. Ah. Nej. Kom igen, Erik, kanske kör vi ut. Kort sen. Var snäll pojken nu. Okej då. Ja. Sträck mitt finger. Jag gör det. Jag gör det. Jag gör det. Filip, eller Abbas, eller fan heter du? Ken! Ken, dansa! Dansa! Det där var min. Min feeling. Det var min. Ja, okej, då du är klar, Ken. Det går bra, Starke. Så här var. Nu, ja. Jävla skit! Nu sitter jag här faktiskt. Tack Filip. Spela på! Spela på, ger du? Spela på! Skjut! Woo! Bra! Det blev äventra. Ja, det gör du! Det går inte att fucking pausa! Ja, då får du spela in. Filip, jag tar fram så en gång. Och så... Jag sprang tillbaka, vad fan händer nu? Okej, vi ser fram och så kan vi övertra på igen. Spelbå. Yeah! Spelar du in när jag spelar eller? Ja. Står du pausat? Här, ta den. Nej, men jag har den. Varför går det inte att stanna för? Nej, du ska bara... Jag vet inte fan vad som är problemet. Nu ska jag spela. Du är fett! Du satte alla! Det här är så sämst, jag kan inte spela om! Kom igen nu, Tobbe! Jag kan inte stänga av! Kan du inte? Ska du spela, lägga upp detta? Ja, men jag kan inte stänga av det! Jag äger ut hela bortbanan! Ah, fick du ont? Du fick inte ner den enda? Nej, för mitt lobby gick sönder. Nej, för mitt lobby gick sönder. Alltså, jag kan stänga av! Jag kan inte stänga av! Jag kan inte spela längre. Ja, jävla fuskare. Jag kan inte stänga av!